Provinskontoret, huvudkontoret är högre upp som Bengt-Arne sa.
Men där finns vi, ett antal anställda som jobbar med både arbetet i Sverige och arbetet i Latinamerika. Jag har en fru och tre barn. Det är tjejer mellan 7 och 12 år. Så det är något kort om mig. Det är ett uttryck som jag har hört otal antal gånger det sista halvåret. Som jag är helt säker på att du också har hört någon eller flera eller massa gånger. I dessa tider. Eller i en tid som denna. Alltså utifrån att vi är fortfarande, tror vi, mitt i en pandemi. Vi ser inte slutet än av den här coronapandemin. Och alla påverkas vi, vågar jag säga. Ingen är oberörd. Och det blir att de här, det är så speciellt. Och det är någonting vi går igenom. Ja, inte bara vi här, inte bara Vänersborg i Sverige, utan över hela världen. Så påverkas vi. Och det blir något sätt att säga att men i dessa tider, ja, vi vet. Vi vet. Och samtidigt som jag har hört det här uttrycket hur många gånger som helst, och jag är hjärtligt trött på coronapandemin, så är det som att när vi möter, det går inte att sluta prata om. Det påverkar oss. Och det händer nya saker, och vi lever med effekterna av det som har varit, med som det är just nu, och med ovissheten om vad som händer imorgon, om 3 månader, och så vidare. Och det är ganska jobbigt. Det är mycket som är jobbigt. En del går bra, men det är mycket som är jobbigt. Det är oerhört tungt att 6000 personer nästan har dött i Sverige. 1 miljon över världen i den här sjukdomen. Om vi skulle räkna in hur många som har drabbats indirekt, som har slungats ut i fattigdom. Och alla som har bara varit sjuka men har klarat livhanken. Men så inser jag att det har varit, det är oerhört många som har påverkats. Jag blev lite missmodig i veckan. Jag hade hoppats att den här 50-gränsen, hur många vi får samlas, skulle höjas till 500. Det blev inte då. Det hade gjort det lättare för många församlingar runt om i Sverige att få mötas lite fler. Men smittspridningen ökar och vi får hålla igen. Vi måste fortsätta vara noggranna och så vidare. Och ibland så är det små grejer som är lite jobbiga och störande. Jag kan ju erkänna att jag har varit ganska irriterad i veckan. Det var en väldigt liten sak. På skolan där 2 mina barn går, de går 1 och 4, så får de inte byta om innan idrotten. Utan de får gå i gympakläder hela dagen. Och det är mer än en gång där det har lett till lite bråk på morgonen. Där jag, det passar inte på vilka kläder som helst. De ska vara ute, det är blött och de ska springa och gympa och hoppa. Så jag liksom får ibland verkligen vara bestämd och säga, du får ta de här kläderna. Och i tisdag så var det som det brast lite. Och jag skriver, väldigt bestämt mig till rektorn. Och ifrågasatte detta. Jag fick svar sen att de hade pratat skolsköterskan och rektorn. De stod fast vid det här, jag förstår inte varför. De trängs i matsal och i klassrummen. Ja, men inte i omklädningsrummet, där ska de inte vara. Jag förstår inte. Men ni hör, vi blir drabbade på så många olika sätt. Och som församlingar är det här också speciellt. Och jag tycker att även att vi befinner oss i Sverige, där vi inte har någon erfarenhet av öken egentligen, så tänker jag att en del av er kommer från länder där det kanske är lite varmare. En del av er läst i Bibeln där det finns en hel del berättelser om när Guds folk är i öknen. Och jag tänker att det här är lite en sån tid. En ökentid. För vad händer i öknen? Ja, men du fråntas ganska mycket av det du är van vid. Det händer ju i vår tid. Vår frihet begränsas. Hur många vi kan samlas. Och ni som är över 70 har fått er frihet kraftigt begränsad. Det är tufft. Vi kan inte göra som vi vill. Och jag tänker att vi som bor i Sverige eller i västvärlden, vi är vana att kunna göra det vi vill. Ingen ska liksom bestämma över mig. Det är ju lite sån attityd vi har. Och vi är vana vid att det går att kontrollera. Vi har mekanismer, vi har säkerhetssystem, jag har sjukvård, så att jag ska inte behöva drabbas av någonting. Och nu är det någonting som växer över hela världen, kraftigt begränsar min frihet,
min rätt att göra vad jag vill och så vidare. Och det är tufft, kanske lite nyttigt. I andra delar av världen, jag har vuxit upp i Afrika som missionärsbarn, var där hösten 18 i Kongo. Och där lever man hela tiden med begränsningar, med sjukdomar, med malaria. Där lär man sig att jag är inte herre över allting. Jag kan inte ta makten. Och man inser att men livet går sin gång och jag måste finna mig ganska mycket. Och det skapar en liten ödmjukare hållning till livet. I Sverige vill vi klara det själva, vill det vara högst upp och herre. Och det här får sin tron. Och så är det i öken. Det är krafter, det är naturkrafter, det är solen som är obarmhärtig. Det finns lite, bara lite, om det ens växer någonting. Det är tufft. Och en sån tid är det nu. Det är mycket har tagits ifrån oss. Där vi inte har samma frihet. Där vi kanske inte upplever Gud på samma sätt. Eller vi tycker att det bara är så tufft. Vi har svårt att se Gud. Gud, varför ska det här drabba oss? Men det är också intressant att se i Bibeln att när Guds folk är i öknen så är det verkligen en prövning. Israels folk prövades i öknen. De var 40 år, läser de i Moseböckerna. De blev prövade. Jesus var 40 dagar i öknen, prövades, frestades av djävulen. Men det var inte bara det. Det var också en tid när Gud verkade, när Gud talade och när Gud förberedde för det som skulle komma sen. Som var någonting annat, någonting nytt de gick in i. Och jag vill idag få dela två bibelsammanhang från Gamla Testamentet som har varit levande för flera av oss inom EFK där vi har talat om de här. Vi har upplevt att Gud har gett oss bland annat de här två bibelställena det här året. Det ena fick vi i januari och det andra kom här nu efter sommaren. Och jag vill få dela dem med er och tror att också det talar in i den här tiden till Guds folk. Och det handlar om två olika uttryck för Guds närvaro som vi behöver ha. Och det första jag vill dela det från Josua bok. Och jag vill läsa först en vers bara från kapitel 1 och sen några verser från kapitel 3. Här är ett väldigt spännande sammanhang. Josua bok är ju en spännande bok. Josua har fått ta över efter Mose. Mose har dött när vi kommer in i Josua bok. Och här är ju en generationsväxling, det ledarskifte som har ägt rum. Och nu är de liksom på randen att gå in i löfteslandet som Gud har lovat dem. De har ju dragit ut på tiden. Men nu är det äntligen på gång. Och så talar Gud först till Josua och ger befallningar och så till folket. Och nu ska jag läsa vers 1. Nej, kapitel 1 och vers 10 och 11. Josua befallde folkets förmän och sa: gå igenom lägret och säg till folket: gör i ordning färdkost åt er. Från 3 dagar ska ni gå över Jordan för att komma in och inta det land som Herren er Gud har gett er till besittning. Och så fortsätter med lite instruktioner och lite som händer och så hoppar vi till kapitel 3. Ska läsa vers 1-6. Tidigt nästa morgon bröt Josua och alla Israels barn upp från Shittim och kom till Jordan. Där stannade de över natten innan de gick över. Men efter 3 dagar gick förmännen genom lägret och befallde folket och sa: så snart ni får se Herren er Guds förbundsark och de levitiska prästerna som bär den, ska också ni bryta upp från er plats och följa efter den. Men låt det vara ett avstånd på omkring 2000 alnar mellan den och er. Kom inte nära den. Här ska jag bara säga, här står det faktiskt i flera andra bibelöversättningar: följ arken. Så att ni vet vilken väg ni ska gå, eftersom ni inte har gått den vägen förut. Och Josua sa till folket: helga er, för imorgon ska Herren göra under bland er. Därefter sa Josua till prästerna: ta förbundsarken och gå framför folket. Då lyfte de upp förbundsarken
och gick framför folket. Nu är de verkligen på väg. De ska bryta upp. De ska gå in. De har anat. De har hört om löfteslandet. De har varit spejare där. Och nu är de nära. Men det är tydligt här. Det är ju okänd mark. De har inte gått den här vägen förut. Hur ska de hitta? Hur ska de veta vilken väg de ska gå? Men några tilltal, några saker jag vill lyfta upp utifrån det här bibelstället. Och det här är också utifrån att vi står inför väldigt okänd mark. Jag har suttit i många och sitter i olika sammanhang där vi ska planera för sig. Vi har en medarbetarkonferens där pastor och medarbetare inom Evangeliska Frikyrkan möts varje år i november. Och jag sitter med och planerar för den här. Och jag vet inte hur många gånger vi har planerat. Hur gör vi? Hur många platser ska vi ha? Kan vi vara? Kommer vi kunna vara på en plats? Det är svårt. Jag hade en samling med också våra regionledare som ansvarar för vårt internationella arbete i augusti, september någon gång. Och de vill ju veta, när släpper det här? När kan vi åka ut och besöka? Våra partner, våra missionärer, det arbete vi bedriver. Det finns en sån frustration. Vi vet inte. Vad händer? Blir det bättre? Blir det värre? Ja, men det är okänd mark. Och hur gör vi då? Här finns ju tilltal om att förbereda sig. Det vi läste i kapitel 1 var att de skulle gå och se åt folket gör i ordning färdkost åt det. En väldigt praktisk instruktion. Se till att ni är praktiskt förberedda. Ni kommer behöva gå en sträcka. Men det finns också en annan instruktion. Och det är att de ska helga sig. För imorgon ska Herren göra under. Så vi behöver vara förberedda på att när Gud kallar. Men då ska vi vara redo. Det kan handla om praktiska saker som Gud vill tala till oss om. Det kan handla om, det gör ju alltid att vi ska helga oss, alltså göra oss redo inför Gud. Hur är det med mitt hjärta? Har jag saker som håller tillbaka mig? Är jag redo att gå när Gud kallar? Vad talar Gud till oss när det gäller hur vi ska förbereda oss? Vi vet inte hur det ser ut nästa år. Men Gud kan förbereda oss så att när det öppnas någonting eller någonting stängs så är vi redo och hittar andra vägar. Det är också intressant här apropå att det här var en ny tid de gick in i. När de var i öknen, de här 40 åren Mose ledde dem, så visar Gud dem vägen. På dagen var den som en pelare, en molnstod till en pelare av moln och på natten en pelare av eld. Det hör vi ingenting om här. Nu är det på ett annat sätt Gud vill leda. De har förbundsarken med sig. Där lagens tavlor stod. Platsen för Guds närvaro. Den, där Gud vill göra sig känd. Står det i någon av Moseböckerna. Jag kan inte. Det står arken. Och det var levitiska präster som skulle bära den här med stänger. Och där vill Gud leda dem. På ett annat sätt. De behövde ändra sätt att tänka, sätt att följa. Det var inte längre moln och eldpelaren. Utan nu skulle de levitiska prästerna gå med arken. De skulle följa på ett annat sätt. De skulle inte längre äta mannat som Gud gav dem från himlen. När de gick in i det nya landet skulle de äta av landets frukt. Ett land som flödade av mjölk och honung. Det var säkert rikt. Men det var på ett annat sätt. När de kom ut ur öknen så ville Gud förbereda dem att ni måste klara er på ett annat sätt. Och jag får liksom, det är bara min tolkning, känns att ja, men Gud hade försett dem så otroligt konkret i öknen. Han har varit god mot dem. Nu ska de själva ta ansvar. De skulle hitta frukten. De levitiska prästerna skulle leda. Och Gud skulle vara där och leda. Och hjälpa. Och det är två tilltal de har kommit till Josua i kapitel 1. När de får instruktioner för framtiden.
De ska bryta upp. De ska inte vara kvar i öknen. Det är klart, de har varit där 40 år. Den hade fötts barn. Det hade blivit gamla. Man hade skapat vanor och traditioner som funkade bra i öknen. Men tilltalet nu när de ska gå in i framtiden, in i det okända, in i det Gud har lovat på. Bryt upp. Så lev inte kvar i öknen. Lev inte kvar på samma sätt. Ni måste bryta upp. Och det blir ju väldigt tydligt att det var faktiskt en generation som dog i öknen. Och en ny generation nu skulle få gå in i löfteslandet. Det var det ena tilltalet. Det andra, håll fast. Visst är det intressant? Bryt upp och håll fast låter som motsägelse. Men det är inte. Det de skulle vara fast i, det var en undervisning man fått genom Mose. Det var inte något som bara var för öknen. Det var för Guds folk, det var för nutiden och det var för framtiden. Och de skulle inte vika av från det. De skulle hålla fast. Och här tänker jag att vi som Guds folk behöver se, vad är det vi ska bryta upp från i en ny tid? Och vad ska vi hålla fast i? Det är självklart ska vi hålla fast i Guds ord. Och här kan vi behöva lite urskiljning. För ibland kan vi också hålla fast vid saker som vi säger är Guds ord, men som egentligen är bara vår kultur. Här behöver vi ha urskiljning. Och se vad är för en tid. Och vad är för alltid, så att säga. Och så ska de följa arken. För de vet inte vilken väg de ska gå. De levitiska prästerna skulle bära på arken. Och resten av folket skulle följa efter. Och arken, som jag sa, är symbolen, tecknet på Guds närvaro. Gud bor bland sitt folk. Och den ska de följa. Och det här upplevde vi var ett tydligt tilltal till oss i en sån här osäker tid. Som någon som hör du kring sa, att vi ska söka Guds närvaro. Vi ska följa Guds närvaro. Vi behöver ta tid. Och så gott att komma in i en bönevecka. Det är just det ni har gjort. För en sak kan jag ju säga har hänt. Eller har jag sett. När jag pratar med pastorer och olika församlingar. När vi var tvungna att stänga ner. I alla fall de gudstjänster som hade mer än 50 deltagare. Hitta nya vägar. Så har varit en febril aktivitet. Och vi diskuterar och funderar. Hur gör vi? Jag har samtal och pastorer har samtalat med varandra och mejlat. Hur gör vi? Hur tänker du kring det? Vad tror vi om det här? Det är lite olika råd i olika regioner. Vad exakt som gäller och inte. Och hur man tolkar den här 50-gränsen och så. Och i detta som, det är klart vi måste hitta vägar. Så får vi inte glömma att söka Guds närvaro. Att följa arken. Så att det inte bara blir vår egen aktivitet. Och vår egen sätt att försöka lösa det. För det är gång på gång ser vi i Bibeln. Hur människan försöker lösa saker på egna sätt. Och det faller ofta så platt. Men Gud vill komma med sina lösningar och sin öppning. I Sverigeprogrammet är vi en 7-8 medarbetare. Och vi funderade, jag och min kollega som leder Sverigeprogrammet. Ja, men om det här är Gud som säger någonting till oss nu. Att vi ska följa arken. Vad betyder det för oss i Sverigeprogrammet? Ja, det vi beslutade för att ta 2 dagar som var tisdag och onsdag den här veckan. Så att vi tar och sätter av 2 dagar som bönedagar. Bara för vår tid. Vi var ute på Hjälmargården, en jättefin gård. Vi hjälmar en bit utanför Örebro. Vi hade pastor som är pastor i Korsbjörn i Stockholm, Rickard Bultman, som också är EFKs nya ordförande med oss, som ledde oss. Första dagen med bibeltexter och med lite undervisning och utmaning. Vi fick själva sitta. Vi tog god tid med Josua kapitel 1 och kapitel 3. Och inför Gud frågade, Gud, vad vill du säga till oss om den här tiden, om att följa arken, om generationsväxlingar. Vi ser att föryngringen är någonting som inte bara VFK utan frikyrkan behöver jobba med. Gud, vad vill du säga?
Och vi bad, vi samtalade. Och upplevde, ja, men det fanns vissa saker jag tyckte, men det här ska vi gå vidare. Det här ska vi göra någonting av. Det var ett sätt för oss att vara lydiga det tilltal som kom. Men det här är ju tydligt, här handlar Guds närvaro i det här bibelsammanhanget handlar om riktning. Vi ska följa arken, vi ska söka Guds närvaro för att söka riktning för framtiden. Och vara förberedda och gå när Gud kallar. Det var det ena bibelsammanhanget, det ena tilltalet. Och så går vi lite längre fram till domarboken. Bara apropå generationsväxlingar kan man ju säga att växlingen mellan Mose och Josua gick väldigt bra. Därefter så gick det sällan bra. Och när Josua växlade över så blev det inte så bra. Det kommer olika domare och en av dem är Gideon. Tack och lov, han gjorde... Han följde Herren. Vi ska läsa från Domarboken kapitel 6. Och några verser där. Men här har det varit tiden när Israel har avfallit. De har inte hållit fast. Utan de har vikit av. De har inte hållit fast vid undervisningen, vid lagen, vid det som Mose gav dem. Och som fördes vidare genom Josua. De har vikit av, de har tillbett avgudar. Och när vi kommer in i kapitel 6 så är det ett grannfolk, midjaniterna. Herren har gett dem i midjaniterna, Israels folk i midjaniternas hand. Och de är hårt pressade. Midjaniterna är grymma. De pressar upp dem i bergen och gömmer sig i hålor och grottor. De skövlar och bränner deras åkrar, Israels barns åkrar. Och så ska vi läsa några verser nu, kapitel 6 och vers 6. Så blev Israel utarmat genom midjaniterna och Israels barn ropade till Herren. När Israels barn ropade till Herren för midjaniternas skull sände Herren en profet till Israels barn som sa till dem: så säger Herren, Israels Gud. Jag har fört er upp ur Egypten och hämtat er ut ur trädomshuset. Jag har räddat er från egyptiernas hand och från alla era förtryckares hand. Jag drev bort dem framför er och gav er deras land. Och jag sa till er, jag är Herren i Gud. Ni ska inte frukta de gudar som dyrkas av amoréerna i vilkas land ni går. Ni lyssnade inte till min röst. Herrens ängel kom och satte sig under terebinten vid Ofra som tillhörde Abisriten Joash. Denne son Gideon höll på att klappa ut vete i vinpressen för att gömma det för midjaniterna. För honom uppenbarade sig Herrens ängel och sa till honom: Herren är med dig, du tappre stridsman. Gideon svarade honom: å min herre, om Herren är med oss, varför har då allt detta drabbat oss? Och var är alla hans under som våra fäder har berättat om och sagt: se, har inte Herren fört oss upp ur Egypten? Nu har Herren övergett oss och gett oss i midjaniternas hand. Då vände Herren sig till honom och sa: gå i denna din kraft och fräls Israel ur midjaniternas håll. Se, jag har sänt dig. Han svarade honom: o Herre, hur ska jag kunna rädda Israel? Min ätt är den mest obetydliga i Manasse och jag är yngst i min fars hus. Herren sa till honom: jag är med dig och du ska slå midjaniterna som en enda man. Och så går Gideon strax iväg här och bär fram en, gör i ordning en offergåva. Bär fram den inför Herren. Och den förtärs. Och så får han igen möta Herren. Så går vi till vers 22. När Gideon såg att det var Herrens ängel sa Gideon: ve mig Herre Gud. Jag har sett Herrens ängel ansikte mot ansikte. Men Herren sa till honom: frid vare med dig. Var inte rädd. Du ska inte dö. Då byggde Gideon ett altare där åt Herren. Och kallade det: Herren är fri. Ja, de ropade till Herren för de såg att midjaniterna var på väg att krossa dem. De klarade inte att hålla stånd mot midjaniterna.
Allt det de hade började bli skövlat och så vidare. Och de började då till slut ropa till Gud. Ibland behöver vi komma till botten innan vi ropar till Gud. Tyvärr. Vi behöver se klart på vår situation. Vad är det vi har hamnat i? Ibland är det först där vi börjar ropa till Gud. Som svar på Israels böner så uppenbarar sig Herren för Gideon. Och det står att Gideon han tröstade vet i vinpress. Det brukar man inte göra. Men Gideon var ju rätt. Han ville försöka gömma det han kunde få av vete. Gömma det från midjaniterna. Och han började ställa frågor här när Herren uppenbarade. Varför gör Gud ingenting? Har Gud övergett mig? Han är orolig och rädd. Och så kommer Herren med ett tilltal som är så främmande och så långt bort från det som Gideon själv kände eller den bild han hade av sig själv. Du tappre stridsman. Och Gideon går ju på något sätt i diskussion här med Herrens ängel. Det är lite intressant här, men nej, vad säger du? Nej, det kan du inte mena. Jag är det minsta obetydlig. Och jag vet inte var han fick den här bilden från. Var det så man talade om i hans släkt? Vi är de minsta. Vi betyder inte så mycket. De andra släkterna, de här 12 släkterna, de är större än de andra äldre. Vi är de minsta. Jag vet inte vad han hade för bild av sig själv. Men någonstans så hade han ju bild av att men, om Gud gör ska göra någonting så är det absolut inte genom mig eller genom vår släkt. Finns de andra som är bättre lämpade? En sak får vi ge Gideon. Han var åtminstone ärlig med hur han kände. Återigen, det är en ganska bra botten att börja på. Var ärlig. Du kanske inte känner dig som en tapper stridsman. Du kanske inte vågar tro när Gud talar till dig. Men börja i alla fall och säg som du själv känner där du är. Och så börjar han som sagt, fråga mig Gud. Varför är det så här? Varför är vi pressade? Har du övergett oss? Jag tänker att det här är en väldigt naturlig reaktion på den press och den motstånd de upplever med Israels folk. När vi pressas, när vi upplever svårighet och motstånd, så är ofta det naturliga och enkla att dra sig undan. Att börja se till det man har runt omkring sig. Ibland gömma sig, ibland fly undan. Spela säkra kort. Ibland är det någonting som vi blir tvingade till. Vi upplever att vi är motarbetade och pressade mot väggen. Men ibland tror jag faktiskt att vi som troende som Guds församling nästan målar en sån bild av att vi är motarbetade fast inte alltid är det. Ibland kan det vara sant, men ibland är det också en berättelse vi har om hur det är som gör att vi drar oss undan, isolerar oss, som inte hjälper oss. Det är klart att som kyrkor och som kristna har vi inte samma plats i samhället som för 100 år sedan. Det är sekulariserat land vi bor i. Det är inte så många myndigheter som frågar efter kyrkan. Men ibland så målar vi en sån bild som inte hjälper oss. Jag tror att Gud vill ge oss mod och befria oss från en självbild som håller oss tillbaka. Gud ser någonting annat när han möter Gideon. Och jag har fått utmanas, tänker jag det här sista halvåret eller under corona, att inte låta mitt perspektiv krympa. Jag gör en hel del sådana här resor och församlingsbesök, möter pastorer och församlingar runt om i Sverige. Och när corona bröt ut på halvår i Sverige så skars ju allting sånt bort. Allting, vi reste inte, inga församlingsbesök. Och jag kände att jag levde mitt liv genom den här 13-tums skärmen.
Jag satt i digitala möten, försökte hålla kontakt. Men det var också att mitt perspektiv blev 13 tum. När det ska vara så mycket större. När vi ska kunna se längre som ledare, inte minst. Är vi kallade att se längre. Och som att det är 13 tum. Det är lätt att vårt perspektiv krymper i en tid som den här. Och Gud vill tala till oss ändå och få oss att lyfta blicken. Vad gör Gud? Vilka resurser finns tillgängliga? Vad vill Gud leda oss in i trots allt det svåra som händer? Jag var med och ledde här i fredag lördag en process. Vi har med 9 församlingar i Närke som heter Växande församlingar. Vi har under 2 års tid och så möts man en gång per termin med församlingsmedlemmarna. Församlingsledningen på. Och en sån träffar vi med fredag lördag. Och då börjar det på fredagkvällen att församlingen får berätta sitt nuläge. Vad har hänt sen sist vi möttes? Vad firar vi? Vad sörjer vi? Och jag blev positivt överraskad. Hur mycket det fanns att fira. Många goda rapporter. Det var inte bara missmål. Ja, vi behöver lyfta blicken. Vad tror du att Gud vill göra genom dig? I en tid som denna, för att använda det här slitna uttrycket. Och Gideon, han har ju sina frågor. Han köper inte riktigt det Gud säger direkt. Varför har det här hänt oss? Var är alla dina under? Och så tycker jag det är väldigt intressant att se vad Gud svarar, eller hur Gud svarar. För han svarar inte rakt av på Gideons frågor. Det svar Gideon får, det är tilltal. Det är gå i denna din kraft och fräls Israel ur min hjältarnas våld, till jag har sänt dig. Gideon vill ha svar på frågan om varför. Och det svar han får är gå. Gå i denna din kraft. Jag har sänt dig. Jag är med dig. Gud talar till oss i den här tiden om ett uppdrag. Och där måste man ju säga att uppdrag Gideon får är ju alldeles för stort. Han som var den minsta och obetydlig. Midjaniten som har ett stort folk. Och säger, du ska frälsa Israel och Midjanitens folk. Du ska slå Midjaniten som om det vore en enda man. Jag undrar om Gideon skrattade och tog sig för pannan. Vet du vad? Uppdraget är alltid för stort. Det är alltid för stort. Det ska också vara tydligt att det hänger inte på din och min styrka. Eller vår skicklighet. Eller intelligens. Ytterst sett så hänger det på Gud. Det är hans mission. Det är hans uppdrag vi får kliva in i. Men där vill han också att vi ska gå i den kraft vi har, den kraft vi äger. För Gud vill använda dig där du finns, med det du har. Vi får göra det vi kan, så gör Gud resten. Och än idag handlar vårt uppdrag om befrielse. Från förtryck, idag är det inte midjaniterna, det heter namnet på förtrycket, på makterna, är annorlunda idag. Men evangeliet handlar om befrielse för de som är fångna under makter, förtryckta. Det handlar om räddning, om frälsning, om liv genom Jesus. Och Gideon möter ju Gud på ett otroligt starkt sätt här. Han bär fram ett offer och det bara förtärs. Det slår upp eld. Hur klipper man och förtär det här köttet och det osyrade brödet? Och Gideon är så medveten om att Gud har varit där. Gud är nära. Och så bygger han ett altare. Och Herren kallar det Herren är frid. Det är väldigt sällan som altare får namn. Men det här är ett av de altare i Bibeln som får ett namn.
Herren är frid, Herren är shalom, Herren är trygghet. Där är vår säkerhet, vår trygghet. Och här var det tydligt att men Gideon fick inte svar på alla sina frågor. Han fick veta att han var sänd, han hade ett uppdrag. Men han fick också möta Guds frid. I en orolig, i en svår tid så ville Gud ge frid. Det här tilltalet kom till oss i januari. Alltså innan vi visste vad det skulle bli med corona. Och jag tänker, så viktigt det är i den här tiden. Att vi får resa upp sådana här altaren. Och nu har ju inte vi altaren på det sättet. Men platser, budskap, möten där. Så vi bjuder in människor att möta Herrens frid. Möta Herren som är shalom. Som är en fantastisk begrepp. Som rymmer så mycket av frid, av välsignelse, av rättfärdighet, av helande och välgång. Ett altare, en plats där vi möter Gud. Där vi får be. Också en tecken på Guds närvaro. Som frid, som trygghet, som stabilitet. Någonting kanske att hålla fast vid. Shalom. Det första tilltalet att dela med er handlar om att söka Guds närvaro, att följa arken. Guds närvaro som en riktning som leder oss in i framtiden, in i en ny tid. Och det här andra, om Guds närvaro som frid, som trygghet, som stabilitet. Och vi behöver båda de här tecknen, de här sätten Gud uppenbarar sig på i den här tiden. Vi behöver riktning. Och vi behöver trygghet, frid, shalom, stabilitet. Och vi ska avrunda, jag ska avrunda min predikan. Man säger att du kanske sitter här eller du kanske lyssnar och följer det här via Facebook eller YouTube eller vilket ni har. Och du känner att du just nu behöver uppleva Guds närvaro i ditt liv. Kanske som riktning inför en oviss framtid, en oviss morgondag. Kanske som stabilitet och frid. Gud vill möta dig. Och jag vill få vara med och flera här och be för dig. Om du är på följa det här via nätet, men ta chansen sen och skicka in ett sms så att någon får be tillsammans med dig. Är du här i lokalen så har vi tid tillsammans. Du kanske finns i en situation i din familj eller på jobbet eller i släkt eller någonting där du behöver uppleva Guds närvaro som riktning eller som stabilitet, som frid. Men ta tag i det, be. Be tillsammans med någon annan. Hur skulle det se ut om Guds närvaro blev tydlig i ditt liv, i mitt liv, i din familj, på ditt jobb, bland dina grannar, i vår tid? Vad skulle hända? Vad skulle du göra? Låt oss följa arken, Guds närvaro. Låt oss få bygga den här tiden altare, platser, mötesplatser där människor får möta Gud, Herren som är fri. Vi ber tillsammans. Herre, jag tackar att du är nära. Du är Immanuel, Gud med oss. Det är sant varje dag och det är sant idag. Du är inte långt borta från någon enda av oss. Ett rop om hjälp, ett rop till dig Herre, så är du där. Tack att du idag vill möta oss och tack att vi idag kan få gå in och vara, träda in i din närvaro. Och vi ber Herre, för de som behöver din närvaro som riktning. Att du kommer. Att du hjälper oss att följa, att du förbereder oss. Och att du visar vägen, att vi får uppleva hur du leder. Och ger klarhet, visshet. Inför morgondagen, inför framtiden. När vi inte vet vilken väg vi ska gå, så vill du uppenbara genom din närvaro här, den väg vi ska gå. Här för den som upplever att tillvaron skakar, att det är ovisst, att det är svårt. Man känner kanske förtryck. Så
Så be att du ska uppenbara dig som Herren är shalom, Herren är fri. Herre, som en fast punkt, den här klippan vi får vila på, luta oss mot, bygga våra liv på. Låt oss få möta dig och din frid idag. Vi kanske inte får svar på alla våra frågor, men vi får uppleva din frid. Och låt oss också, Herre, som ditt folk, få gå in i det uppdrag du har för oss. Att komma med befrielse åt människor som är fångna. Syn för de blinda. Tack Herre att du vill komma med räddning idag. För idag är frälsningens dag. Tack att du är nära.